börjar röra er längs med blå linjen, grabbar. Röd fram. Blå bakom. Och så 20 meter skillnad. Med staggered column steel och så röd på vänstern, blå på höger. Alltså det där är det bästa namnet. Blå på höger. Play roll. Blå på höger den här gången för att jag tänkte inte för mig kött så här nu. Ja, jag ska nog byta till KSP nästa runda i alla fall. Annars har vi bara en KSP. Vad är den tom? Nej, jag har den, men alltså det ska ju bara vara en, det ska ju bara vara en per slott eller per skåd. Så frågan är, ja. Jag vet inte, vi kanske är en mer. Jag tror vi precis. Ja. Precis. Just nu fyller vi upp en skåd helt med de vi har liksom, och det är väl ganska fair att köra på en skåd då. Jag tänkte bli mer dack, ja. Jo, men det är, annars så kommer ju alla göra så. Annars kommer alla dela upp sig på alla skåd så plockar de bästa vapnen. Vi kan ju kolla om det är okej, antar jag. Oj, jävligt bra prestanda idag. Vad fan, 80 plus FPS. Jämfört med igår, eller? Ja, nästan så. Nej, men jag spelade inte igår. Men det, jag har inte haft så här hög prestanda på det uppdraget. Jag tror de optimerade. Du missade ingenting igår, kan jag säga. Jag brukar inte vara med på de där Rolling Thunder. De brukar sällan vara kul. Ja, nej, men de har varit ganska roliga. Men igår var det fan en. Men jag var med på något för ganska många år sedan och det var rätt kul. Och sen var jag med på något år efter det och det var skit. Och sen dess har jag bara hört dåliga saker. Så då ska vi ta hus här, eller? Ja. Vi ska fortsätta söderut längs vägen här. De husen jag markerat ut, är det där du vill ha oss ungefär, va? Det är det området, fast ettan och åttan kan det skita i, det är de andra och det är ni. Det var ganska meningslöst att spela. Vi tog Alicandes vagn någon gång efter de hade dött och så gick vi in och jolade lite, men ja, nej. Har du kikare, bäste far? Ja, det har jag. Bra. Det har ju fan jag också. För sig ska jag ju skjuta, så jag ska inte använda kikaren så, men... När man sätter lite fi i tipsamma områden som förra gången i den här byggnaden nordöst. Vi ska fortsätta försöka ta de här direkt norr då, om objektiv. Det kan finnas fi där, jag skulle inte få honom mig. Men vi siktar på att ta de som är på norra sidan av vägen först och sen pushar vi ner mot 918 i området. Jag tror alla har kikare. Tror du? Ja, jag hade. Om röd tar 2, 3, 4 så kan blå börja röra sig med 5, 6, 1, 8. 7an skiter vi. Nej, vänta, vi springer inte över fältet. Vi snäddar, så har vi lite skil. Nu kan jag framskjuta en recon där uppe och då är det synd. Om vi alla drar på en gång. Ja, de har lagt till att man ser i SD-hullen som pratar. Ja. En cool funktion. De har gjort värn runt 3an, 4an. 3an, 4an har flattat. Lägger vi ner på Whispering nu då? Har vi folk i fyran? Så nej. Fy i fyran. Vänstra översta fönstret. Röd första jävlarna. Blå fortsätt. Håller du spel? Ni är för nära. Granat stör ni. Jag hör dem i huset. Vilket hus? Spring och in.
Jag täcker från tvåan. Granat fel, loffa nere. Behöver sjukvård framme. Förlåt dem vara och bara fortsätta. Skit i sjukvård, vinn striden. Sjukvård sen. De skjuter från fyran mot femman. Gick någon ner där? Jag kastade upp en granat. Svar jag, Axel låter död. Jag uppfattar. Han tog KS-bält från västra sidan av fyra. Lever dagen. Är det egen eller fi KS-bält som kommer in från öster? Jag ska kolla. Hej hej. KSB, andra våningen, trappen. KSB har tagen. Vänlig sexan. Jag ska se om jag kan. Bekräfta andra våningen säkrad. Fyra. Negativt. En till. Fiende, våningen två. Hus fyra. Uppfattat, täcker västra fönstret. Vänster hörn. Ska bestryka andra våningen? Har vi egna på andra våningen? Inga egna på andra våningen. Det är ni som skjuter på snö. In på fyran. Jag skjuter på andra våningen på fyran. Vi är där inne nu. Ja, men, okej, ni är inte på andra våningen i alla fall. Jo. Ja, men vad fan? Jag frågade och ingen svarade. De var inte där nyss. Okej. Okay. Jag gick ut när ni började skjuta. Jag har pratat på kommentar, jag hörde det inte. Vi har tagit fyran. Japp. Sen ni kan rädda oss skadade. Fem och sex säkrade. Plocka på ammo från bästa far. Säkrad. Jag är borta vid fem och sexan. Jag behöver ammo från bästa fars lik då. Ja, han ligger här vid framsidan av huset. Du menar att jag ska springa dit och hämta den? Kan inte någon komma nej, hit jag kan hämta den sen. Jag kan suga upp hans rygga. Var ska jag komma? Till 7an, förlåt, till 8an. Någon är närheten av 4an som kan sjukvårda mig. 8an taget. Finner mig vid 6an om du kan ta dig dit. Stryk 8an, jag vet inte om 8an är säker. Jag har inte kommit in här än. Vänta med 8an. Nej, tillbaka vid 3an nu. Har vi någon sjukvårdare? Svar nej. Man vill mötas upp, Alkan, nu. Jag är vid 8 nu. 1 är säkrad. Gå på 8 nu. Det finns inga sjukvårdare. Här har de tuppat av som körda. Vem var det som var skadad? Som ropade på råder. Skalman. Jag är fixad med att ha tappat mycket blod. Ja, ah, okej. Bästa för det och Loffa är medelslös, vi kan inte få upp någon, så Loffa hör mig så ger bara upp för spektakel istället. Det ser ut som vi har någon som rörde sig in mot sexan. Nej, låt dem försöka ligga kvar. Någon befinner sig i sexan nu, såg en misstänkt fin. 8 säkrad. Jordan har rätt bra eldställning på andra våningen. Jag kan ge eld mot målhusen nu. Misstänkt fi vid sexan, rörde sig över vägen. Ja, röd med mig då, pushar vi fram och försöker säkra det. Någon gick ner vid sexan. Röd på väg mot sexan. Vändig gick ner vid sexan, vi har fi på västra sidan, sexan huset. Träffade honom, han dog inte. Han är bakom huset. Alltså, fi västra om sexan. Fi västra om sexan. Vi ska se om man kan se honom från detta. Sydvästra hörnet, skogen bak väster om. Han rör sig. Han springer västerut.
sexan, jag har nedkämpat en fi på baksidan. Spring på sexan, försiktig. En sprang iväg från huset ut i skogen också. En fi väster om sexan, i skogen. En fi nedkämpad väster om sexan i skogen, möjligt att till. Femman. Fi väster om sexan, norra sidan vägen frågas. Jag ser två nedkämpade väster sida sexan, jag står på väster sida sexan nu, jag måste medica. Ja, uppfattat, jag täcker vägen. Jag är på våningen 8 här, behöver ammunition. Femman söker. Sällas är död. Jag har inget bra eldläge här på södra målhuset från 8, det är liksom blockat. Var hade vi gås på ammunition? Jag skulle kunna springa hem totalt, kan du? Är Dahlgren med liv? Det här är eget fordon som kommer nordväst. Jag tror dagen gick ner, jag såg någon gå ner, jag går och letar. Har jag aktuella order för röd grupp? Dahlgren skadad där. Vi ska omgruppera för det finns inte tillräckligt folk för olika grupper nu, det är en stor grupp. Alla som lever, vit och gul. Jag har din ammunition, Alexander. Okej, stoppa mig i ryggen. Du befinner dig fortfarande i 8:an eller? Svar nej, jag är vid 6:an. Sorry, jag trodde du var här, jag sprang till Dahlgren, men du, då måste vi vara åt varandra. Ja, där är du. Stoppa i ryggen. Ja, vi förbereder för att göra en push in mot objective här nu, tror jag. Din rygg är ju full. Va? Nej, det är ju då du buggat. Lägg på marken. Jag har 7 rökgranater. Samma för mig. Det är inte väster, så ska vi nu pusha in. Nu är min rygga full däremot. Hur bör AT användas? Så. Det finns inga fientliga fordon, så skjut in det på hus och liknande. Jag rekommenderar att vi sätter AT-raketer i typ hus där finns fiender. Alltså mest inte fiender bara. Det är bara att göra det direkt liksom, så man vill använda. Uppfattat. Jag repeterar vart vi skulle röra Swede. Västerut. Västerut, copy that. För vägen till objektiv är helt överfullt just nu, så vi ska röra oss lite västerut först, sen så vi pushar vi in. Ta en stad ifrån. Vi rör oss alldeles fortfarande för öppet, vi måste ner i sänkan. Fortsätt röra på gravel, stanna inte. Det kan vara fordonet som tar eld. Nej, det är nog sköt på oss. Jag såg kulorna träffa träden runt oss. Ja, jag vet om vi är här då. Vi får fortsätta hur som helst. Jag har jättedålig stamina, vi så jag kommer snabbt. Vi har inte kommit över vägen ännu. Ja, vänta på stämmorna på den sidan vägen då, om ni är slut. Tänk på att vi har rökgranater i både handgranatsform och AT-launcher. GRT heter det. Jag börjar skicka lite rök mot dem, så får vi göra en push nu när folk får stämma. Vi håller så med rök så att vi inte oversaturatar och sen försvinner. Här låter bra. Jag tror att alla är på väg nu. Kom ihåg att inte lägga rök på röken. B-skott innan vi drar in. Då fortsätter vi nu då med röken. Börja pusha in nu. Försiktig även, det finns... ja, där kommer elden. 110. Det finns även van 140, men jag ser ingen där. Jag skjuter p-skott på van, på KSB-elden. Gör det. Saver.
Woodward framåt, skjut rocket på husen ni ser. Avancera lite mer då. Lite för att de skulle skjuta på den när det funkar. Jag pushar till värnen 140 och tar dem och försöker skjuta därifrån. Du får ju lugnas på röken för det finns lite mycket rök här. Snart rammar vi ett av husen. Röda röken är där machinganen är. Kämpa att den skjut övervåningen gula huset. Kämpa till skjut övervåningen gula huset. Fan vad vi första huset. Jag träffade, lägger mig i sjukvård. Joel, jag finns bakom mig. Det är folk i övervåningen gula huset där. Ja, jag ser. Jag bekämpade två, jag vet inte om jag träffade dem. Jag ska bara managera mig, sen ska jag upp igen och skjuta. De sitter ju inte på nordvästra sidan vid dörren. Vi har FI-huset nordöst om norra goalhuset. Folk på övervåningen fortfarande. Granat kommer in norra huset. Han rör sig på övervåningen, mitten fönstret tror jag. Jag laddar om. Pusha nu, båda dörrarna på samma gång. Pusha nu, båda dörrarna på samma gång nu. Han är kvar i övervåningen. Helvete, vad fan var det där? Granat måste det vart. Jag är träffad i alla fall. Ja, jag fick granatsplitter på mig. Jag bandagerar mig. Den andra våningen fortfarande på västra sidan. Jag ska nedhålla den här. Jag blir träffad igen i benet den här gången. Har du tillräckligt bandagen? Jag ska se. Jag på band. Det tror jag är min sista. Är det någon som lever på detta nät? Jag rundar i värnen väst-sydväst om objektivet. Vi är nerhållande här just nu. Vi strider med skyttar i södra objektivhuset. Alkandu. Jag har pratat, befinner vi i norra objektivhuset. Ja, vi måste lägga rök och flytta på oss. Byggnad, norra objektiv. Jag lägger rök. Ja, men jag lägger rök så flyttar vi på oss och så kommer runt från söder. Ja, jag så, nu kör vi, springer vi söderut.
Vi är fortfarande beskjuten från objektiv huset där, Run. Vi är fortfarande objektiv huset som skjuter på oss. Jag ser han, han är vänstra fönstret från vår perspektiv över våningen. Jag kan inte sikta nu alltså. Jag kan röta fram vid stenen på din nordöst. Ah, okej, okay. Jag behöver splinta min arm. Jag behöver splinta min armsåga nu, därför jag inte kunde sikta, vänta. Jag tar och kallar skyddsen. Ska bara ladda. Mina magasin har försvunnit, jag har typ 30 skott kvar. Okej, okay. Ja, jag laddar dem. Ja. Handgranats, attack. Jag kör en till smoke. Sen kör vi framåt, tycker shouldn't have gone pro. Oh, shit. Oh, shit. Oh, my God, Jesus Christ, man. Yeah. Fuck him. He is so dead. How is Sabai still alive? Is it 3v1? Oh, this is so close. Okay. Ooh. I must have put like 3 mags into him. He never died. Yeah, you can tell from the bandages inside the house. I can't. Maybe the window is stopping. Oh. Jesus, yeah. Close. That was a good attempt, though. Know. Was that one person left in 3 separate buildings? Yeah. 4 guys, yes. Oh, wow. A total, yeah. Nah, it's, yeah, one of them is down, so. They're really well, nice round. Addition. Oof. That was close. Yeah, that was nice, man. Pretty good job considering how difficult this is to take. It's funny how the 3 CBs are always the last one standing. Yeah, maybe the campaign won't be over tonight. It would be the most epic comeback ever.
Whew.